2104 eller 2103 som står där. 60% av eleverna i en klass är flickor. Hur många procent är pojkar? Så om vi har kanske en ruta här. Om vi kan göra det till 10, så har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så har jag 60% är flickor, så flickor 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 60%. Och resten är pojkar, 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 pojkar. Så det här är 10%. Så det betyder att vi har 100%. Subtraherar med 60%. Då får vi 40%. Som står här. Det är 10% där. 10%. 10%. Och sen 10%. Så varje hack där. Varje så här. Är 10%. Så får vi 40% för pojkar.